Det skiter vi. Va? Det är race time. Jaha, okej. Jag tänkte precis nu det gick som bra för mig då. Då ska vi byta. Okej, nu måste jag lära mig det här. Man måste... Åh, du ser ju ljusen där för fan är framme. Jag ser inte. Nu är rött. Och nu är det... Jaha. Det är nu, nu när de släcks. Jag har inte en jävla aning. Kolla nu, jag tar dem på innan här. Oj! Ronald Carlsen! Kan du glömma? Nej! Var är du? Ligger du först nu? Yes! Fan, det ligger tvåa, ja. Nej! Jag kör också ut där! Nej, vad händer? Det går typ inte att svänga här ute. Det här är inte bra, det här är boggsystemet. Det är bogg. Nej, vi har suspension problem! Vad gör han? Han försökte fickparkera mitt i en Corolla. Kan du glömma? Var ligger du nu då? Trea. Jag antar att du ligger långt bak nu eller? Sist. Jag är vid klungan igen. Ja, jag är mitt i klungan någonstans där framme. Ja, jag ser det. Nu ska vi börja ta placeringar. Nej! Fitt BMW vet du! Han playar ut mig! Och så spinner jag. Nu är det kört. Yellow flag i sektor 2, var det du eller? Han playar ju ut mig. Oj! Jag glömde bromsa. Aj! Sektor 2. Kan han akt... Kan de... Stant... Kan de... Ursäkta! Nu är vägen... Ja. Nu är jag sist. Jaha, nu fick jag en penalty också. Bara för att folk inte kan köra så ställer sig mitt i vägen. Det är då din jävla Alfa Romeo. Nej! Schuberg! Var det första varvet? Pitstopp, ja. Vad i helvete? Nu vart det lite roligt, faktiskt. Nu när det går lite bättre. Thank you.
ligger du då? Nästan etta. Och det sabbar jag givetvis direkt. Asså, skärt, Janne. Vart är Gruber? Nej, jag har inte riktigt säga. Nia precis efter mig. Amen. Det är du som är röven på, jag känner det. Kör om nu. Asar Olmo! Ja! Helvete! Nu skiter jag i vinna, nu är jag bara ute efter att skada dig. Skit också, kärra och tillsammans. Fan dig, Koffe! Gick 12. Du åkte förbi mig på raksträckan, Berg! Då får man betala! Men... in på vägen? Nej, nu är hela skiten alltså. Koffes... alltså han ska ju penalties, domaren! Det är kanske... det är mycket möjligt att jag blir disqualified faktiskt. Det är inte omöjligt. Eller hoppas jag. Men nu går ju allt åt helvete för mig. Jag gick sist. Det är lugnt, ja. Nej, men helvete! Men den här grejen var nog fan så skoj alltså. Ja. Men... nu ligger jag verkligen sist. Ja, jag har nog inte ätit platsen längre tror jag. Jag har en minut på mig. Nej, det har inte alls bäst lap. Ja, men nej. Det är väl målgång nu, är det inte det? Jag tror det. Vad ska jag... jag kommer in på en stopp penalty. Jag fick en stopp penalty. Åh, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Push, push, push it. Nej. Nej. Ja, det är synd. Det syns, Fs. Ja, tack, Koffe. Det är lugnt. Ja, jag vet. Du vann över Berg i alla fall. Ja, i huvudsaken. Ja, men fusk! Vadå? Det var en olycka! Du prejar av mig. När du säger det så låter det lite taskigt, men... jag har inte scored any points. Nej, tack för det, Koffe! Fick du inga score alls? Nej. Disqualified, varför då? Ja, för du... prejade ut mig. Så vart jag disqualified? För att du prejade ut mig. Jag fick 6 poäng. Ja, det är för att... okej. Det måste vara för att jag är grym.